Tjena och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Och i dagens video så ska vi göra del 2 av gossip med Ludde. Så jag ska laga lite käk och sen så ska jag läsa upp skvallret och det så jag kan. Ja, gör det. Och just nu väntar jag på att mitt vatten ska börja koka upp så jag kan börja laga maten. Och idag blir det köttbullar och makaroner. Middag, för min del. Och jag tror att det blir fett bra. Och jag har beställt en sak, en mikrofon, så mitt ljud kommer bli bättre. Ni kommer kanske få se vad det är för mig kanske nästa vecka eller något sånt. Så nu så ska jag laga min mat och sen läsa upp mina frågor som jag har gjort. Så det blir ganska bra det här. Så jag kommer vlogga igen om en liten stund. Välkomna tillbaka och nu ska jag gå ner och kolla en sak på min mail och det och ja, jag tror att det blir fett bra så jag ska kolla saken. Så jag ska slå på datorn och det är ganska mörkt här inne så jag ska slå på lampan och kolla den här saken. Så jag tror att det blir bra. Jag pausar. Kommer jag tillbaka när jag är precis klar så det blir bra och nice. Så. Nu är jag på väg upp igen. Jag kollade på datorn det jag skulle kolla. Men det var... Jag hade inte fått något speciellt. Så nu så ska jag... Jag har inte vloggat mer just nu. Jag ska låta mitt vatten koka och sen ska jag äta och sen så ska jag göra vad videon egentligen handlar om. Gossip med Ludde. Så det här blir en blandning mellan gossip med Ludde och en vlogg. Så att det här blir fett bra. Vi hörs igen när datorn är klar och det, så jag kan sätta igång med frågorna och sen så ska jag redigera videon idag och så ska jag fixa midsommarvloggen som jag inte har haft ork att fixa än, eller så skit i den helt enkelt. Så nu ska jag laga färdigt maten och sen så blir det gossip med Ludde. Just nu håller jag på att steka köttbullarna och vattnet håller på att koka så snart så ska jag hälla i makaronerna och fortsätta steka köttbullarna så snart kommer det till att jag ska hämta lite kaffe så kaffe och så ska jag käka och köra igång med gossip med Ludde. Det blev inte så många frågor här i del 2 men jag ska fixa det. Så här är jag upp kaffe. Sådär, perfekt. Ska smaka, ska kolla. Det var kallt. Men det spelar liksom ingen roll för mig som liksom, power. Ludde fucking power. Så nu kör vi. Så jag återkommer när maten är klar. Välkomna tillbaka till nästa del av denna vlogg och jag ska
så är maten klar. Och köper den här. Så jag tänkte att jag ska la upp maten och sen så ska jag köra Gossip med Ludde i den här vloggen. Så ja, jag väntar på att maten ska bli klar. Den är klar. Och jag ska ladda min telefon och sen klockan är så här mycket. Fokus. Ja, det var rätt så bra. Så jag tror att maten är klar nu. Jag tror att jag kokar för mycket makaroner, men det blir nog gott ändå. Jag är ju mästerkocken här hemma. Så jag tror att jag ska äta nu. Jag ska ta fram en sil. Med Ludde, så jag återkommer när jag har hällt upp maten. Så jag återkommer. Nu har jag hällt upp maten och det blev köttbullar med makaroner och ketchup. Jag orkade inte göra brunsås. Förra helgen åt jag köttbullar med makaroner och brunsås. Så, men nu blev det inte så. Jag orkade inte göra det. Så nu ska jag stoppa in i diskmaskin och sen så ska vi köra Gossip med Ludde i alla fall. Jag ska svara på saker som jag fått från er och jag tror att det blir rätt så kul där. Så nu håller jag på att fixa här hemma i huset. Jag ska stoppa på in i diskmaskin och sen så kör vi. Så jag tror att det blir jättebra. Så jag ska skölja av stekpannan och sen så kör vi. Återkommer när jag har gjort allt det där jag sa nu. Så vi hörs sen igen. Nu har jag fixat maten, ställt in i diskmaskin och nu ska jag käka och köra Gossip med Ludde. Så ursäkta för brusljudet nu för det måste jag ställa upp kameran. Ja. Sådär. Nu så är maten klar. Jag ska göra en kopp kaffe här. Iskaffe och sen har jag köttbullar med makaroner här. Det var jättegott och nu kör vi igång. Första är, vet du någon från Sunderbyn? Nja, någon särskild, men inte många. Vi går vidare till nästa och jag är fylld av energi idag. Nästa fråga är, hur många snapkonton har du haft? Några stycken, jag orkar inte gå in på detaljer där. Så kanske 5. Mer än så orkar jag inte säga. Jag går vidare till nästa fråga. Vad gillar du bäst med ditt utseende? Det jag gillar bäst med mitt utseende är mitt hår och mina ögon. Kanske, jag vet inte. Men speciellt håret. Det är viktigt att ha bra självförtroende. Nästa sak jag fått, jag har någon skrivit till mig och det värmer verkligen i hjärtat.
Dina ögon förgyllar min vardag, min dag menar. Ditt leende är det enda som får mig att vilja gå upp på morgonen. Ditt ansikte är det enda som inspirerar mig att bli en bättre person. Ja, det värmer. Jag blir så glad av att få sånt. Det är det som gör att jag vill hålla på med YouTube och det. Och så skriver den här anonyma personen att jag är ja, skitsamma. Jag går vidare. Vad är meningen med livet? Shit, den var svår. Jag vet inte riktigt vad meningen med livet är. Kanske vara lycklig, vara glad, ha vänner och sånt. Men jag säger utifrån mig själv. Jag går vidare till nästa. Favoritbil. Jag har ingen favoritbil. Det finns många bilar jag vill ha, typ Tesla och sånt, men jag har ingen direkt favorit. Det finns så många att välja mellan. Det är just därför jag inte har någon favorit. Jag går vidare till nästa då. Den skippar jag. Här har vi ett land du kunnat flytta till. USA, Spanien, Karibien, Mexiko. Det finns många ställen. Jag går vidare. När fyller du år? Jag fyller år väldigt sent, 30 december. Jag är ett riktigt decemberbarn. Nästa 05 också, men 04 fortfarande. Jag går vidare till nästa. Vilken linje ska du gå i gymnasiet? Jag kommer gå bygg för att det gick skit med allting annat, så jag går inte in på detaljer. Då går jag vidare. Jag går vidare för att jag orkar inte prata om gymnasiesaken. Nästa är, jag har hört att Agnes Östling är uppmärksamhetskåt. Det kan inte stämma, men nej, det stämmer inte. Jag vill ha saker riktat mot mig och inte sånt här. Jag går vidare till nästa fråga. Skulle du dejta en 06a? Nej. Det tror jag knappast, att jag skulle kunna dejta en 06a. Får se nu. Finns det någon fråga här jag kan ta? Den här kan jag ta. Till såg ni över 06a och ni var väl ihop. Den orkar inte gå in på detalj. Nej, jag orkar inte gå in på detalj. Nu har jag tagit alla som riktat mot mig och nu kan jag ta lite andra jag har fått. Du är ju på så tycker jag att du är sexig. Okej, det visste jag inte. Nästa är... Folk säger att Panis är jätterolig, är det sant? Jag har ingen aning. Snälla någon. Det var allt för det här gossip med Ludde. Jag ska lägga ut en till så här jävla sak så ni kan skriva saker. Och det var allt för den här videon och glöm inte att lämna en like. Lämna en like, prenumerera och slå på notifikationer så blir jag fett glad. Och jag har en anledning att kliva upp på morgonen och ja, hålla på med YouTube och jag ska
för jag ska lägga upp så mycket jag bara kan nu i sommar. Och jag ska fixa en sak som gör att mitt ljud blir mycket bättre. Jag har inte hunnit beställa den. Eller min pappa skulle beställa den. Men vi hörs i nästa video som kommer inom kort, tror jag. Midsommarlagen kanske det är, eller jag vet inte. Glöm inte att lämna en like, prenumerera och slå på notifikationen. Jag har redan sagt allt det där, så let's go. Syns i nästa video.